Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att vi ska testa ett nytt game mode i denna videon. Och game modet heter Mandus Bounty. Och det var ganska svårt game mode för mig att fatta. Och jag fattade inte riktigt vad det gick ut på. Men ni får se i videon hur det går ut och vad som ska hända. Och dittan och dattan. I alla fall, just nu så är det 20% rabatt på min merch. Sista dagen idag, så är ni intresserade av att handla merch, klicka på länken i beskrivningen. Och sen så har jag och Isabelle också lagt ut en challenge på vår gemensamma kanal där vi gör en, vi äter stark asiatisk mat som ni inte får missa. Det finns också länkat i beskrivningen. Och gillar ni det jag gör, tumme upp vid denna videon, subscriba och använd Creator Code Kebab. För det supportar mig väldigt mycket. Så hoppar vi in i videon, ni får det fett bra. Vi ses, hej! Oh, han har ju Star Wars glider, det är ju Mando. Nu ska jag döda han direkt. Ja, oh, det är fett. Hej då. First blood. Ah, man har inte... Oh, jag får panik. Kan man köpa exotiska vapen? Så, har det fett. Hej då. Ge mig nu lite shield. Kom igen. Behöver jag ha kvar denna här eller kan jag slänga den? Denna. Kan jag slänga den lampan? För den, jag känner att den bara tar massa plats. Testa slänga den. Nej, det går inte. Okej. Kom igen nu då, jag dumma Mandos. Ska jag ta er allihopa. Han har ett HP. Han har ett HP. Fan. Han har ett HP. Död. Så. Ah, okej. Okay. Så man får ingen loot alls av de som är döda. Jag fattar. Så all loot man behöver man ju typ gå och hitta. Okej. Okay. I get it. Nu vet jag hur vi ska spela detta då. Den känns totally värdelös, men vi kör med den. Den vill jag ha. Det är den jag vill ha. Robin Hood jag vill ha. Så, nu är jag väl ändå Gucci. Har vi en. Död. Och då är det helt meningslöst att gå och loota han då. Vänta, där det står ett. Är det han som leder på mappen? Här är en här uppe för fan. Död, död, död. Det var Jonsi. Jonsi, Jonsi. Den gamla rackaren. Oh, en lama med lama. Nice. En lama, min lama. Det känns lite tråkigt att man inte kan slänga den här. Jaja, vi tar dem. Så. Nu ligger jag väl ändå bra på det. Hur många liv har jag kvar? Visst har jag dött en denna rundan. Vänta, är det jag som ligger trea? Är det jag som ligger trea? Eller varför är mappen? Varför visar den trea här vid mig? Men lägg av. Kolla nu här. Svettens återkomst. The return of the sweats. Är detta? Så. Vi lever. Nej, inga skott. Där har vi han. Nice, Aura är död. Så ja. 20 pass kvar, 8 kills. Var det tvåan jag dödade där? Nej. Ah, vänta, denna är... Oh. Denna är ju för fan i lila nu. Alltså, itemet är ju lila. Han försökte gå ner i sanden. Där har vi han med, ja. Så. Jag är två. Varför står det ett här då? Gömmer han sig i sanden här någonstans? Är det jag som är etta? Oh my god. Kan det bli en win på detta? Vinner man får man ju fet glider.
Kom igen nu då. Kom igen nu då, Emme. Nu kör vi. Här är trean. Tredje plats killen är här. Har jag några Kevelievers med mig nu då? Ska det bli en win? Jajamensan. Det gäller att bygga om dig. Jag är fortfarande etta. Kolla nu. Oh. Här har vi en. Det där kallar jag plebeam. Det där kallar jag också plebeam. Nice, nice, nice. Åh, oh, han dog. Varför är det sån här spännande musik? Jag klarar inte av det. Jag klarar inte av musiken. Är alla på mig nu för att jag är etta eller vadå? Nej, alla vill ha Stormtroopern. Nu kan jag missa det, han är död. Är det för att alla vill döda Stormtroopern? The Mandalorian is near, vad betyder det? Jag är ju fortfarande nummer ett. Kolla vad de har för snipe. Oh. De har ju den här... vad heter den snipern? Det som alla kommer gå på mig. Rakt i facet. Så. Är det en fake slurp? Jag tror det. Ja, det var det. Fan, hur får man heals? Uh-oh. Sju kvar. Åh. Oh, fan med det där var knackigt. 14 kills. Jag har 1 HP. Vad ska jag göra nu? Typ inget HP. Jag ligger etta. 6 kvar. Medkit. Jag ser ett medkit. Och vad är det? Åh. Oh. Nej, men hur kan jag missa den? Det är så crucial. Det är crucial, Emme. Jag bara är match kvar. Eller ett lig kvar. Ligger jag fortfarande etta? Nej, vänta. Eller va? Ligger jag etta fortfarande? Vad fan gör jag nu? Nej. Va? Ligger jag inte ett? Vänta, vinner någon annan nu? Vad ligger jag nu då? Börjar jag på noll? Nej, ni skämtar. Jag fattar ingenting. Va? Så jag, vänta. Jag som ägde det där gamet kom sist. Eller trea. Jag fattar inte. Var det bara för jag dog där? Oh my god. Jag trodde ju att man bara ska döda alla. Alltså egentligen det bästa borde väl ändå vara att landa i Slurpee. Det där kallar jag lite tur. Lite tur men så jäkla rättvist. Det kallar jag den. Ligger jag etta nu eller vadå? Va? Det här är tips för mig till allihopa som kör detta. Landa i slur. Ooh, gliders. Vad har man det till? Jag antar glida med. Vill jag ha den då? Nu kör vi. Ja, men jag fattar inte hur han kan vara där borta mitt target. Det är ju 100 mil. Är någon här inne? Ja, vad fan. Ah, kolla nu kommer de igen. Wow! Woo! Holy shit, attack. Det där kallar jag shit attack 2.0. Leder jag nu eller? Nej, för fan. Åh, rakt i facet.
Nu kommer den till. Oh. Jag har noll mats. Jag har noll mats. Noll mats har jag. Jag har noll mats. Noll mats. En mat. Han dog. Var ligger jag? Tvåa. Kan han se mig här då? Nej. Det var klart. Alltså jag tycker detta är konstigt. Alltså man borde få någonting när man dödar någon. Eller? Mika, det är ingen sens. Eller är inte det lite konstigt? Hur ska man göra? Man får ingen HP. Nu förlorar jag alla mina pengar då alltså. Jag förlorade allt som jag har byggt upp. Men vadå? Som ni menar då att om jag bara sitter och campar hela gamet. Och sen i slutet, om Lon ligger etta. Går jag bara döda han så vinner jag. Okej. Okay. Så jag behöver ju bara mega campa då alltså. Samla massa mats och bara chilla. Det är det kanske ni har sagt till mig, men jag har ju inte lyssnat. Okej, så detta gamet hade egentligen kunnat avgjorts nu typ direkt. Om någon hade dödat som fan och fått 50k. Ja, men då är jag med hur detta funkar. Nummer ettan sitter ju garanterat i den busken. Kolla dig, fan bra spelare här inne. Fan. Han sitter bara och väntar på mig. Rakt i facet, precis. Ja, nu då. Då har jag inga mats och inga heals. Vad gör man nu? Var ligger jag? Var ligger ettan? Ja, ettan är ju här borta nu. What? Va? Hur kan ettan vara där borta? Om ettan var här precis så han dog. Då borde ettan vara här. Någonstans. Enemies close to winning. Det är han väl inte. Han är inte ens halvvägs. När ska jag döda nästa spelare då? Jag fattar fortfarande inte. Där har vi en massa grejer, nice. Okej. Men hur kan de vara nära att vinna? Det är ju... Där dog han ju. Ettan ska ju vara här någonstans. Är det jag som är tvåan? Ja, det är det ju. Men jag går döda ettan nu snabbt. Eller ska jag vänta lite? Men jag fattar inte! Hur var då? Hur kunde han vinna? Han var ju inte ens halvvägs upp. Det, fan, mätaren var ju typ... Här var ju mätaren. Mätaren ska upp dit. På riktigt. Hur vinner han? Mätaren ska väl gå upp hela vägen? Nej, jag fattar inte. Jag tror ingen fattar detta gamemodet. Han dödade Mandalorian. Okej, men hur dödar man Mandalorian då? Är det bara ettan som kan döda Mandalorian? Eller va? Jag fattar verkligen inte detta spelet. Hur mycket points får man när man dödar Mandalorian då? Alla kan döda Mandalorian. Okej. Är han ute här precis som i vanligt game eller? Okej, så han är på det nya stället. Han är där. Så dödar man Mandalorian. Hur mycket points får man då? Ja, vacker var... Där har vi första. Så. Tog det lång tid för att vinna detta modet. Det här kan ju vara det svåraste jag har gjort. Ever alltså. Okej. Surprise. Surprise. Har ni vunnit detta? Okej, men nu ska jag fan i mig. Nu ska jag fokusera. Eller jag fokuserar ju, men jag fattar inte. Fattar inte varför han ska gå på mig hela tiden. Var inte han här med mitt förra game typ? Så, nu har väl du väl död tre gånger. Okej, så. Var ligger jag nu sist? Annars är det på riktigt.
Hur många gossar kommer det på en skala 1-10? Achilles häl. Det är en John Noob. John Noob är död. Jag är 2 HP. Jag har inga mats som vanligt. Jeet! Det är han igen. Kan inte han bara dö eller? Oh my god. Den här killen har varit med i detta gamet för länge. Får jag ens poäng av att döda han här? Så, nu har han ju dött 100 gånger. Nu får jag ju för fan. Nu har Mandalorian kommit ner. Okej, vad är den där Mandalorian nu då? Är det Mandalorian, han där? Kolla nu hur mycket poäng de har. Nu var det ju för att de gick och döda han. De får så mycket poäng som Mando hunnit tjäna. Okej. Ja, det här är konstigt alltså. Det här är så konstigt. Det här är för svårt för mig att fatta detta game-modet, helt ärligt. Det är typ som man ska lära en vuxen hund sitta. Jag fattar inte det. Nej, jag fattar inte det. För förra gången losade jag av en... Alltså, jag kom i tvåa. Och jag fattar inte hur jag kom tvåa. Nu kör vi på han som ligger trea här då. Okej. Åh, vad tror jag har jag fastnade. Vad nu då? Vad ska jag nu? Vad ligger nu? Vi drar. Jag har ingenting. Åh, nice. Han dog. Tack. Så. Vad är det jag ska göra nu då? Här är en som är trea och han har ett sånt sikte på sig. Vad innebär det? Innebär det att jag ska gå och döda han? Nej, fick någon annan han? Oh no. Nu då. Vad ligger jag nu? Tvåa? Jag ligger tvåa. Nej, de tog den. Fan, nej. Jag har ingenting. Jag är så ledsen för jag fattar verkligen inte vad jag ska göra nu. Antingen är det jag som är dum. Alltså, vad fan? Jag orkar inte. Var det mitt första liv, va? Okej, så om jag går döda etta nu då, vinner jag. Där är han ju. Jag har ingen mats. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag fattar inte modet. Alltså, folk vinner ju direkt. Folk vinner innan mätaren är fylld. Så jag fattar inte. Jag vet inte vad detta går ut på efter snart en timme i detta game-modet. Folk vinner höger och vänster. Jag fattar att man ska fylla poängen. Men folk har ju vunnit innan de har fått 50 000 poäng. Så det kan inte stämma att man bara ska fylla poängen. Jag tror det är bullshit. Kampa till slutet. Ja, men förra gamet så blev det ju inte ens ett slut. Förra gamet så var gamet avslutat mitt i och jag kom tvåa. Så man kan inte säga att jag ska kampa till slutet. Vad hände i det slutet? Jag bara losade. Så buff, så var det kört. Nu är vi här i slutet och hur länge ska jag campa egentligen innan någon vinner? Ja, dödar jag någon. Vad händer nu? Oj, shit. Vad händer nu? Leder jag nu? Nu leder jag. Ja, och nu då? Vad ska jag nu göra? Hur vinner jag? Förra gången blev gamet avslutat innan det var slut. Så hur vinner jag nu innan detta är slut? Döda alla? Nej, för att games har avslutat innan man har dödat alla. Så att det kan inte vara det. Jag har ju vunnit tidigare. Förra gamet var ju inte jag död till exempel. Jag vann inte. Du är etta. Ja, men ligger det inte en precis under mig? Så döda han som är precis under mig någon annan så kan han ta min plats, va? Är det inte så vi ska tolka den mätan? Döda Mando. Vad fan är Mando då? Ni ser han som ligger bredvid mig. Han som är ovanför mig. Ja, nu ska vi gå döda ettan och tvåan. Nu kör vi. Mandalorian is near. Var är han? Där är Mandalorian. Döda han vinner jag. Eller? Men hur mycket tål han då? Det vet man inte. Han kan ju för fan ha 9 kattliv typ. Och nu då? Vad händer nu? Jag är rädd. Får man poäng innan man ens... Får man poäng när man campar?
Där har vi den. Där ja, så är jag. Juhu! Bounty Royal. Det här tog fan. Det här tog på riktigt nu över en timme på att vinna Bounty Royal. Det var det svåraste gamemodet att förstå ever, alltså. Shit. Och nu ska jag ha fått en glider då, antar jag. Oh my god. Där har vi den. Beskar Umbrella får man om man vinner detta modet. Tack så mycket. Ser ni detta på YouTube, tumma upp videon, så ses vi i nästa. Peace out.